det är jättedålig ekonomi. Det är många som känner sig pressade i Iran. De flesta. Men det är inte det som är huvudanledningen varför de är ute. Utan man är upprörd över hur regimen struntar fullständigt i det mest, man kan säga, mest normala krav som människor har för att ha ett vanligt liv. Att klä sig på det sätt som man vill, att omgås som man vill. Alltså saker som har förnekats under den här rubriken Islamiska republiken, islamisk regim. Allting ska vara islamiskt och med den tolkning som vi har av islam och inte det.